Hej på er! Idag tänkte jag gå igenom hur man kan framhäva en sångmelodi genom att välja ackordsläggningar som har meloditonen på topp. Och jag tänkte göra det här genom att använda en riktig klassiker, Tommy Körbergs Stad i ljus. För jag tycker den här har en bra balans mellan stegvisa förflyttningar inom skalan och lite större språng. Så som till exempel några kvintintervall i melodin. Så vi kan lyssna nu på hur det här skulle kunna låta. Jag använder nu olika dur- och moll-treklanger i olika omvändningar för att framhäva melodi på toppen här. Och jag använder framförallt B, G och D-strängarna, men även några voicings hamnar lite längre ner på G, D och A-strängarna. För att man ska förstå lite mer om hur alla de här greppen hänger ihop så kan det vara bra att lära sig lite om och kunna referera till något som kallas för caged-systemet. Det är alltså de 5 öppna durackorden vi har på gitarr: C, A, G, E och D. Om man flyttar upp de här längs halsen kan man använda dem som barréackord. Man kan också banta ner dem till 3- eller 4-strängsvarianter och då lite enklare göra om alla de här från dur till moll. Också det är det vi gör här. Och jag kommer referera till det här en del i den här gitarrlektionsserien och också i den här lektionen. Jag kommer inte nämna det på varje ackord för det skulle bli så tjatigt, men försök lära er lite hur det funkar, för det kommer vara väldigt användbart. För att vi ska få till det här ska vi först klura ut hur melodin kan spelas på bara B, framförallt B men också G-strängen, de lägsta tonerna. Då kan man spela så här. Upp så långt så är det bara stegvisa från tersen i skalans tonen B upp till G i grundtonen. Och sen uppifrån här så kommer det första lite större hoppet. Då har vi varit tvungna att gå ner till G-strängen också. Sen kommer också ett större hopp, en kvint. Och sen där är det som en treklang i melodin. Över C-ackordet så spelar man kvinten, tersen och grundtonen. Och sen är det stegvis ner på slutet. Hela arret börjar då på detta vis. Det är alltså både ett G och ett A-moll i kvintläge och sen ett D i tersläge. Sen ska vi vandra upp och landa på ett E-moll, och då gör vi det genom parallella förflyttningar på ett C och ett D och ett E-moll, alla i kvintläge. Och då har vi landat runt någonting här som är som det är ett E-mollackord men i någon typ av A-mollform, eller hur? Vi ska referera till det här caged-systemet. Och sen kommer vi till dessa grepp. Ackorden är C, A med cis i basen och D, men över A med cis i basen så gör vi en liten annan grej. Vi spelar nämligen ett E-moll i det här arret. För att tillsammans så låter ett A och ett E-moll som ett A9. Och det är nämligen 9an över A som ligger i melodin här, så tonen B som ni hör. Där landar vi då på ett D i grundläge. Därefter ska vi till ett B. Först i tersläge och sen i grundläge. Kan föreslå att göra en slide upp så där med lillfingret, blir en snygg övergång. Och sen upp till ett E-moll. Då har vi också landat i ett A-mollgrepp här igen. Och det här kan man säga, de kommer från G-greppet respektive
E-greppet. Så man kan tänka så här, att man ser någon typ av G och E till A-mollgrepp. Och sen ska vi då ha 3 stycken C-grepp på roll. Då kommer det första härifrån, som någon typ av E-grepp, eller hur? Och båda de där kommer från G-greppet där. Och då har vi alltså fått först grundläge, sen kvintläge och tertsläge eftersom vi går neråt i tonhöjd. Och de sista 3 ackorden är följande. Alltså G i kvintläge, D i grundläge och sen slutligen G i tertsläge. Jag hoppas att det här var intressant och lärorikt, och jag kan säga på en gång, man kanske inte vill arra en hel refräng på det här viset nödvändigtvis, eller inte en hel låt, men bara att ha verktyg med så att jobba på det här med någon låt som man känner till, eller till och med någon egen låt. Det skulle också kunna vara att man inte lägger sommen undan typ en tertsstämma i övre delen av ett ackord. Så jobba vidare på det här och vi ses nästa gång. Ciao!